Hallå, hallå! Då var jag tillbaka igen i Car Mechanic 2018. Och mycket har hänt sen sist. Jag har grindat på. Jag är level 35. Har fått in en hel del pengar. Jag har låst upp lite saker i skillträdet här. Jag måste fortfarande bli ännu högre då för att kunna låsa upp ännu mer. Jag kan låsa upp så jag går fortare, men jag vet inte om jag vill. Det blir bara ryckigt. Jag har fått den här. Jag kan svetsa på bilar. Jag tror det var då den kom. Eller så var det då. Det har jag förträngt. Men jag kan reparera lite skärmar och dörrar och sånt i alla fall. Jag behöver inte köpa nya varje gång jag behöver något. Och jag har fixat till en bil. Från scratch. Sen ni var här senast. Det är den här. Jag hittade några custom-lysen, så den var faktiskt inte lika groteskt ful. Försökte jag lacka den. Eftersom lysen var svarta så försökte jag lacka den svart också. Tror även det var... ja, precis. Liknande baklykter här också. Men den här tänkte jag sälja. Jag tror vi skiter i att provköra den med. Det är liksom... Den är 100% på allt. Och sell car. Jag trodde man kan inte köra upp dem på auktion alltså. Tror jag inte. Så jag säljer dem. Så får jag en bonus här på 12. Står det. Restoration bonus. Eller vad då? 60 000 ska se. 172 ska vi se vad det blir. Jaha, jag får den där bonusen. Tackar. Och den här bilen har ni sett förut. Samma sak på den. 100% överallt. Men även den säljer jag faktiskt. I want money. Titta, 91 000. Så, nu är vi uppe på 336. Inte illa. Det lär ju gå åt en del när vi ska renovera motorn på den där. Och vad har jag gjort mer sen ni var här sist? Jag har säkert köpt någon gammalt lik igen som står uppe i garaget. Men jag har fixat till den här bilen också 100%. Och gjort en livery. Så det är vitt tak. Mycket pill var det. Jag har den i en... Jag har taket även i en svart variant på liveryn. Hur ska jag visa där då? Vi kan ta in den i... vi tar in den i lackbåset. Ska vi se. Jag behöver inte lacka om den, utan jag kan ju bara... gå in och så visa. Hur den ser ut med det svarta taket. Kan lägga länk till de här olika... av de liveries jag har gjort då, till den här bilen kan jag lägga i beskrivningen. Jag gillar den med matt på något sätt. Men vi ska se, vi skulle ju visa den svarta här. Nu heter de Eggshell och Eggshell 2 här, men det kommer de inte heta sen, men det är skitsak samma. Där har vi den svarta taket, men då kanske man ska ha någon lite ljusare. Det där känns ju rätt klassiskt. Inte så fel. Men, jag tänker inte lacka om den. För att jag vill ha den som den är. Tycker det är helt okej. Den här har jag inte bestämt mig hur jag ska göra med den. Om jag ska ha den kvar. Eller om jag ska sälja den. För tillfället får den nog vara kvar. Jag har inte gjort personliga nummerskyltar. Man kan... När man köper nummerskyltarna kan man välja att skriva. Någonting... Där var vad man vill, till exempel Svekruse. Om man vill det. Jag vill väl det. Ni kanske inte vill det.
Som sagt, jag tänkte köra på och ska se vad som är kvar på den här bilen. Bodyn är 100, ramen 100, interiören är 100. Så det är väl motorn som är kvar på den här. Och ja, det syns ju. Så jag kommer nog ta och göra som så att jag kör en timelapse på när jag sätter ihop motorn. Eller ja, även när jag tar isär motorn. Så vi kommer tillbaka när motorn är på plats igen. Så det är dags att lacka den. Den här har jag inte gjort någon livery till. Men det kanske kommer i framtiden. Men vi ska se vad som finns. Jag har inte kollat vad som finns riktigt. Jag har gjort... Jag höll på att göra en, men det gick så dåligt så jag slutade. Men ja, vi får se helt enkelt hur det blir. Men ja, vi kommer tillbaka om en stund. Hej på tag.
Ja, så var vi tillbaka. Och tiden går ju fort när man har roligt, som ni kanske märker. Och jag hade ju missat att jag skulle renovera framvagnen på den här bilen också. Så jag tror att videon idag, den blir nog inte längre än så här. Utan jag ska köpa in, eller förresten, jag ska ju reparera så mycket jag kan. Och det är bara liksom klicka, klicka, klicka. Då får man se vad som händer. Ta lite tid. Låter lite illa. Förhoppningsvis så kan vi renovera upp det mesta. Fick en achievement också. Regenerator gold. Vi ska kolla. En del saker gick inte att renovera. En del saker har gått väldigt bra att renovera, som ett luftfilter till exempel. Ja. Nej, det köpte jag förut, va? Jo, men det gjorde jag. Jag köpte det förut. Tänkte väl. Ändå liksom rätt bra nu när man har levlat upp allting. Men jag ska ta att och handla in det som fattas när jag är offline. I nästa avsnitt kommer jag komma tillbaka och bygga ihop motorn. Förhoppningsvis blir det väl en timelapse då också. Sen sätter vi i motorn och åker ut och testkör den. Vi kör den i dyno först också, för jag tror jag ska köpa trimdelar till den här bilen. Det finns ju trimdelar i affären. Det var relativt komplett motorn. Det fattades några såna här. Vi ska se hur mycket. Den heter Reptilia R2. Vi ska se om det finns några trimdelar till den här bilen. Så jag inte sitter och ljuger alldeles för mycket. Det borde ju finnas där. Det är väl en Corvette C4 eller någonting. Tror jag. Reptilia R2 heter den i bilen. Kanske heter C2 då. Nej. Jag tror den heter C4. Va? Nej men du, nu är jag ju inne på fel här. Det här var ju body... Just det, Body Tuning Shop här. Ja just det, här söker man inte på bilmärken. Men det finns ju lite grejer. Sånt här har jag redan köpt, men det kommer jag köpa annat. Jag bara sparar det andra. Toppar lär det finnas. Kanske lite grenrör. Andra tändspolar. Andra kolvar och vevstakar och grejer med. Ja, men det finns lite smått och gott. Så det kommer jag köpa till den. För det står väl här vad den är. Den är ju 584 hästkrafter original. Så jag vet inte. Vad tror ni att det blir i den när man får stoppa i allt om där? Ni såg det, det stod ju plus 4% och plus 5%. Skriv gärna i kommentaren här vad ni tror. Så hörs vi i nästa avsnitt. Tack och hej för idag. Hej hej!